Många är de storheter som gjort sig odödliga genom sina porträtt. Den magnifika målningen på Gustav III på Livgardets officersmässa Kungsängen är ett av dem. De här föregångarna till dagens selfies roar inte bara kungligheter, nej, de smittade av sig i många led. Och ett porträtt som verkligen gör intryck på sina betraktare har förpassats till en kontorskorridor. Kaptenen i Livgardet, Sven Ridderstråle, engagerade i sin iver att låta sig avbildas den framstående tyske målaren Johan Henrik Scheffel. Tavlan tycks ha färdigställts av Scheffel 1729. Och om det sen var Scheffel eller någon annan målare som sen hävdar att Sven föddes 1782, 53 år efter målningens tillkomst, och att han avled 1752, 30 år före sin egen födsel, ja, det vet vi inte riktigt. Men en riktig dundertavla blev det i alla fall.